Vem är du att stå tå mot tå mot Sveriges bästa fighters? Nu har du chansen att visa vad du går för. Nu har du chansen att ta steget upp på den stora scenen. Kimura.se, Man & Management, Superior Challenge. De åker landet runt för att hitta 8 talanger som ska tävla om ett kontrakt med Superior Challenge. Du, det är hjärta som krävs.